Det är väl dags att rulla in den igen så den inte blir allt för blöt. Hallå, välkomna! Ja, då var den ute i det fina vädret igen. Ungefär sådär 1,5 år efter att den har bara stått still i garaget. Men jag tänkte passa på att köra ut den idag. Det är alltid lika spännande om det startar eller om det händer någonting. Men nu gick det ju bra den här gången i alla fall. Så vem är jag egentligen då? Adnan heter jag. Och ja, tanken är väl egentligen att visa lite renoveringar, vad jag håller på med och bilarna jag har. Och det här är en av dem. Så tänkte vi kan väl ta en liten sån där walk around runt denna, så kan vi berätta lite vad det är för något. Ja, då ska vi se. Här står den. Och vad är det för bil egentligen? Ja, i grunden är det en GL 85 faktiskt, som jag har byggt om genom alla åren jag har haft. Så han ser väl inte ut så mycket som en GL utan mer åt turbohållet GLT. Och det sitter 17-tums BBS-fälgar på han, BMWs, som jag inte faktiskt har velat förstöra av den anledningen. Så jag har inte borrat om dem, utan det är omvandlingsspaces jag kör med. Jag får be om ursäkt att bilen är fruktansvärt skitig, men det är väl inte så konstigt efter 1,5 år bara stående. Och ja, bilen är väl helt renoverad av mig genom de åren som man har haft den. Och det är lågt. Det är lite det som är problemet ibland. Jag vet inte om ni ser någonting där, men det är inte mycket utrymme. Ja, jag ska prata om vad det är för väghållning och så vidare på den sen. Invändigt är den väl ganska så standard original. Jag har velat behålla det på det viset också. För att den inte ska se helt förstörd ut, utan hyfsat standard original. Lite annan ratt. Sen växelspak. Automat. Och det härliga dörrljudet från Volvo med. Klassiker. Och här har vi det bekymret varför jag egentligen inte kört med den på ett tag också. Det är för att AG-systemet har pajat. Jag råkade backa emot i en hall för ett bra tag sedan. Och då vek sig hela AG-systemet framåt. Så då fick jag ta ett rör och bockade bara tillbaka lite tillfälligt så jag kunde köra hem. Så att det är inte så jättebra, men det ska byggas om framöver. Och det ska inte se ut så heller. Jag tror inte jag ska köra sidepipe på den faktiskt. Så att ja, det är lite lågt. Ta emot när man backar ur garaget till och med, bara för den där lilla bulan som är där. Och det finns gott om utrymme också. Man tror faktiskt inte det, men det är helt sjukt vad de sväljer mycket Volvorna. Fast det är rätt så stora breda fälgar, så finns det fortfarande en hel del utrymme.
skitig är den och dammig, men det har jag nog sagt redan innan så det är väl det är stuket på han. Ja, för de som undrar kanske, så finns ju på Instagram också, och där kan man också gå in och kika på bilen, följa mig om man vill. Ska vi se, kan väl ta och visa här under med vad det är för någonting. Där har vi den. Hjärtat. En småblock skiva. Renoverad. Totalt, och ja, vad är det med egentligen? Det är en TBI faktiskt, som jag har gjort om lite så det ska se ut som old school med luftfilter uppe på. Så det ser lite äldre ut, lite tidsenligt kan man väl säga. Väldigt mycket utrymme kvar, det tror man inte, men det finns väldigt, väldigt gott om. Sen har det väl att göra med också hur man sätter motorn och det, men det är även bakkant. BC Racing Coilovers kan jag verkligen rekommendera om man fortfarande vill köra lågt och behålla fjädringsvägen. För de är underbara att köra på och gå och ställa in i massa olika lägen. Men fruktansvärt bra. Värda varenda krona. Dyra men värda. Framförallt just att du inte får en bil som är väldigt, väldigt stötig. Det går om man vill. Man kan justera fjädringen så att säga. Hur mjuk och hård den ska vara. Men du kan få den väldigt, väldigt låg. Ofta förlorar de ju. Så att, ja, fjädringsvägen så att det blir liksom som en, ja, studsa fram. Och det vill jag inte, utan jag skulle fortfarande kunna åka. Så ser det väl ut egentligen. Ja. Det var väl det jag hade idag egentligen att visa. Det var väl inte så mycket. Jag ville mest bara få ut den i det här vädret och se så den startade. Och det gjorde den ju. Och ja, som sagt. Vill ni se mer av den här bilen och vad jag ska göra med den framöver, så får ni gärna följa med. Jag kommer försöka lägga ut lite allt efterhand jag gör någonting och visa er. Och det är alltid roligt också med, man kan få tips och tricks av andra folk. Nästa grej med den här bilen är i tanken då att bygga om avgassystemet helt på den, för det är som sagt inte bra enligt mig. Jag har inte varit nöjd med det. Och det ska byggas om. Jag vet inte, jag tror inte det kommer bli sidepipe på den, utan det kommer nog bli i stort sett som det sitter original på dem, fast det blir ju dubbla framifrån då. Och bakaxeln tänkte jag skulle göra i ordning med. Det är inget fel med den i så sätt. Det sitter förresten torsendiff i den. Men utväxlingen är fel. Så att den varvar rätt så bra när man ligger och kör sådär 70-80. Så det ska jag iväg också och få in en annan utväxling i den. Så jag ska försöka få med det också, tänkte jag. Och sen lite annat. Sen håller jag på för fullt med en annan bil här. Kan visa. Stökigt till att börja med, kan vi säga. Men den här tänkte jag också ta med och visa. Och det är fullt igång. Ser ut som bara den. En 240 turbo är det. Som jag håller på att renovera. Till originalskick. I originalutförande. Jag ska försöka att inte filma så mycket på golv. För det är fruktansvärt mycket grejer som ligger överallt. Och det behöver städas. Men ni vet hur det är i ett garage. När man är mitt i att också, så är det inte så lätt att hålla det städat och fint. Men här är den. Lackades för ett år sedan. Och ja, där är det väl egentligen. Men det är grejer som ska
ja, renoveras och köpas in och det ska dit grejer och det tar ju lite tid och så vidare. Men tanken är att ni ska få följa med på den här också när jag håller på att sätta ihop den. Den är helt tom, ingen motor i heller. Och den ska också renoveras. Så allt ska renoveras, det ska dit nya grejer. Så den kommer jag att filma en hel del tänkte jag när jag gör de olika grejerna med den. Och lägga upp och dela med mig så ni får se och följa med på renoveringen. Det är en 81, första årsmodellen av turbo när den kom. Varför jag valde just en 81 är för att det är första årsmodellen. Lite roligt att ha. Samtidigt så var chansen att få med så mycket utrustning som möjligt från början. Innan de ändrade genom alla åren. Vad som var standard och så vidare på dem. Som sagt, det är väldigt stökigt och ingen struktur som det är nu. Men jag tänkte jag tar med kanske i nästa video och gör en liten walk-around denna, vad som är gjort med den och hur långt egentligen jag har kommit med den. För det är så stökigt nu så jag tänker inte gå in något mer i och visa runt. Men ja, skriv gärna och kommentera och berätta vad ni vill se mer av. Något specifikt kanske och så vidare. Och det var väl egentligen det jag hade idag att visa. Men tanken är som sagt att det ska komma ut lite video allt efterhand. Och ni får jättegärna skriva vad ni tycker, vad ni vill se på båda bilarna. Eller i en bil, och det ger mig både lite feedback också. Jag följer med vidare i den här renoveringen. Framförallt turbon kommer jag försöka lägga ut mycket om och likea om ni gillar videon. Så ska jag försöka och ta med på den här resan så mycket jag bara kan och filma. Han är rätt ny på det här. Eller väldigt ny. Så att hoppas ni har förståelse för det. Men som sagt, tack för att ni tittade. Och vi ses på återseende. Så, då var den igång. Lagom till att det ska börja regna. Den har precis har fått ut den nu. Det är väl dags att rulla in den igen så den inte blir allt för blöt.